Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna Look Fantastics senaste limited edition box. Det här är deras Sarah Chapman. Och det här är alltså en superlyxig hudvårds limited edition box som Look Fantastic har tagit fram. Som ni ser är det inte den klassiska Look Fantastic boxen, utan det är ett jättefint så här. Och så öppnas den faktiskt så här. Jag har inte ens öppnat den här boxen. Tyvärr så tror jag att den här boxen är slutsåld när ni ser den här. Tyvärr är det lite så med Look Fantastic boxen att när de väl har kommit hem till mig, det tar ju lite stund ifrån England, inte jättelång tid, men det tar en liten stund, när de väl har kommit hem till mig så är de tyvärr oftast slutsålda. Så I'm sorry about that. Men ni kanske tycker att det är roligt i alla fall. Det här är ett jättehärligt märke i alla fall från Sarah Chapman. Det enda jag har testat ifrån märket tidigare är ett fuktserum som jag absolut avgudar. Och ja, det ska bli jättekul att testa mer. Så här ser det ut på insidan. Lite wrappat, här uppe står det något. Skin Science Radiance Confidence Glow Positivity. Ah, här kan man scanna koden så får man upp den här lilla, ni vet, informationsbladet som brukar komma med. Men här i är det alltså papper, då ska vi se. Jag börjar med att öppna den så här. Ooh! So beautiful! Jag ser någonting som jag är löjligt taggad på. Först, jag sätter ner min lilla box här framför mig så att det blir lite enklare, men det här först och främst. What is this? Ooh! Det här är någon typ av verktyg tror jag. Massageverktyg till ansiktet. Oj oj! Ja, det här tror jag är en sån här. Nu har jag smink på mig, men ni fattar, i ansiktet eller så. Sen är det någon typ av liten väldigt oklart. Men roligt, jag gillar sånt här. Det ska bli kul, jag får läsa på mig djur. Den hade bra spänst i sig, i den här liksom. Den är gjord helt utav plast. Det är 4 stycken, alla 2. Alltså på varje sån här så är det 2 stycken. Så 8 stycken små kugghjul. Och jag tror att det är så här att man ska kunna liksom massera ansiktet och så. Eller nacken eller någonting. Det här får jag absolut kolla vad det kan vara. Det är det som är lite tråkigt då. Nu när jag öppnar den här så är det svårt för mig att visa exakt då. Men Sarah Chapman är i alla fall ett väldigt, väldigt välkänt hudvårdsmärke med väldigt lyxigt, med väldigt mycket erfarenhet och så. Så jag tror att de vet vad de gör. Men den här blir spännande i alla fall att testa, måste jag säga. I'm excited. It's weird, right? It's super weird. Nu slänger jag lite saker i marken som vanligt. Sedan då tar jag bara något härifrån. Det första är en 15 ml night elixir. Det här är deras Skin Easy's Overnight Facial. Nu ska vi se, vi får väl plocka ut dem och se hur de ser ut. Det ser ut som att det är full size, men 15 ml är ju lite, det är en stor flaska för att vara 15 ml tycker jag. Det känns lite skramligt, nu ska vi se. Det här är alltså ett serum då antar jag, som ska lyfta ansiktet, förma ansiktet och perfecting the skin. Det är ett väldigt potent, det är väl mer att det är koncentrerat eller serum oil med en silky cashmere texture. Den har peptider, vitaminer, antioxidanter, omega oils, massa godingar, vitamin A, vitamin C, vitamin E, massor utav grejer. Den här ser jag as mycket fram emot att testa. Det här tror jag är en typ av produkt som jag kommer tycka mycket, mycket bra om. Spännande hörni. I'm excited. Så det ska vi ha. Sedan då, nästa produkt, det tar de ju inte någon ordning, jag vet inte vad som är här i. Sarah Chapman Ultimate Cleanser. Det här är ett cleansing balm, 30 ml. Super, super kul med ett cleansing balm. Jag älskar ju det. Jag tycker att det är det roligaste hudvårdsgrejen att testa. Att se vad som är lättast att ta bort smink med och så. Super, super spännande. Ska vi dofta kanske? Jag kommer ju definitivt vilja ha de här kvar liksom. Nu ska vi se. Oh, luktar väldigt mycket. Mycket typ blommor. Men det är, ja, whatever works. Så jättespännande cleansing balm. Jag ska testa den ikväll. Sen har jag en liten eye cream. Det här är deras Kinesis Eye Recovery. Och det här är 5 ml. Inte supergeneröst tycker jag. Det är en ganska dyr box. 800 någonting kronor tror jag. Jag förstår att det är ett väldigt dyrt märke. Men då ser jag hellre att boxen är ännu dyrare. Och man får ännu större produkter. Det är bara min åsikt. De har säkert gjort någon typ av research med det givetvis. Att de har bäst storlekar liksom. Men
Det här är i alla fall en peptid-packed line smoothing eye cream. Så den här är också supertaggad på. Jag gillar ögonkrämer väldigt mycket, en firm believer av ögonkrämer. Spännande. Jag gillar också som sagt att det känns som att, jag gillar peptider, det gillar min hud överlag. Men det känns som att det kan vara en ganska tjock ögonkräm. Och det är min grej. Det är grejer kvar här i, hörni. Sedan är det en lite större sån här igen. Det här är deras morning facial dag. Och det här är väl också ett sånt här elixir då. Precis som vi testade det första. Nu ska vi se om jag bara kan få upp den här lilla flärpen. Jag vill se den igen liksom. Själva burken, den ser precis likadan ut. Och det här är då deras morning variant. Och den här är fullspäckad med... nu ska vi se här. Det är en treatment oil igen då, så samma typ av produkt. För att ge mycket lyster, ge mycket fukt. Och den har 16 aktiva ämnen, bland annat vitamin A. Om inte jag missminner mig, är inte vitamin A, är inte det retinol eller? Det ska i alla fall plumpa huden och strama upp den jättemycket. Det är omega oljor, ultra filling spheres. Det är någonting som de har patent på. Men det här ska vi i alla fall använda på morgonen då. Också jättemånga oljor här i. Argan oil, borage oil, baboba oil, seabuck oil, nyan plug oil, passion flower oil. Flera stycken som saker som de har patenter på. Rosehip oil, vitamin A, collagenier, det tror jag också att de har patent på. Super super spännande. I varje sån här så finns det en hel vad heter det, informationsbok. Jag ska plocka ut dem sen och läsa, för jag tycker det är så himla intressant. Men om jag inte missminner så är vitamin A retinol, och det vill jag börja med ordentligt. Nu ska vi se. Det måste vara någonting kvar här i. Bra, är det bara en sak kvar här i nu? Fem saker, brukar inte vara mer i limited edition boxarna. Det här är i alla fall deras Comfort Cream De-stress. Det här är en ceramid rich moisturizer. Och den här är också ganska liten, det är en 5 ml burk. Samma sak här igen. Den här, oj, nu slängde jag iväg safety locket. Det här är liksom inte en så stor burk, och jag förstår att den är ganska dryg säkert. Du vet, det är säkert en ganska fet kräm. Jag får aldrig upp den där igen. Det är säkert en väldigt fet kräm som räcker väldigt väldigt långt. Men det här blir liksom så här. Jag tror inte att jag kommer hinna verkligen känna vad jag tycker om de här innan de är slut. De andra, inga problem. 15 ml serum per styck. Säkert inte billigt, det är säkert några av deras dyraste produkter. Det är 15 ml, man använder väldigt väldigt lite, några droppar liksom morgon och kväll. Och så. Men hade jag haft någon typ av önskning, jag tycker att de här är super super bra storlek. Jag tycker att de här är lite snål storlek, och det är bara personlig preferens som sagt. Nu har jag fått den här gratis, och då är det jättetrevligt. Men om jag hade betalat för den här boxen, vilket jag verkligen hade kunnat göra, för det här är en typ av box som jag verkligen hade varit sugen på och köpte mycket innan jag fick de här gratis ifrån Look Fantastic, då hade jag hellre betalat 200-300 spänn till och fått kanske 10 ml dagkräm och kanske lite mer utav eye cream igen. Eller ögonkrämen kan jag ändå komma överens om. 5 ml ögonkräm är väldigt väldigt mycket, för det är ett så litet område. Men säg att den här i alla fall hade varit 10 eller 15 ml och den här lite mer än 30. Alltså den här kommer ju gå åt så himla fort. Men jag förstår, det är ett sätt att få folk att hitta märket. Och är grejerna bra så är inte jag den som är den. Jag lägger väldigt mycket pengar på hudvård, det vet ni om, och jag tycker det är väldigt roligt. Så det är en väldigt rolig box, jag ser jättemycket fram emot att testa mer av de här Sara Chapman-produkterna. Min kamera dog givetvis precis när jag skulle göra outrot, men prenumererar ni på Look Fantastic? Har ni köpt en limited edition box någon gång? Är ni nöjda med dem? Är det någonting som ni tycker är bra? Någonting som ni tycker är dåligt? Lämna jättegärna lite feedback nere i kommentarsfältet, så kan vi ha en jätterolig diskussion. Oavsett så lämnar jag reklamlänkar till allting. Om den här boxen finns kvar, vilket jag inte tror tyvärr när ni får den, så kommer jag länka den här nere. Och jag kommer länka min vanliga reklamlänk om ni vill handla på Look Fantastic, vilket jag älskar att göra. Eller om ni bara vill prenumerera på de vanliga boxarna, så är också det en av mina favoritsysselsättningar. Så att jag hoppas att ni tycker att de här videorna är roligt. Ni hade lite röstning i min senaste Look Fantastic video, och då ville ni fortsätta se dem. Så lämna jättegärna kommentarer så att jag ser att ni fortsätter att vilja se dem. Nu ska jag ta ut min stackars hund som sitter här bredvid och ser ynklig ut. Och så syns vi igen i min nästa video.